du ser ut på fältet här så är vi ju nästan tusen bilar och vi är ett par tusen människor. Vi har ju fått hit en hel del motorcyklar, vi har fått lekland för barnen, vi har haft brandkåren här. Och vi har massor av knallar och utställare har vi. Vi har även en testbänk så man kan se hur många hästkrafter man har i den här bilen som man äger. Man kan äta och man kan gå runt och strosa och se på massor av fina bilar. Hur började det här då? Ni har inte hållit på så länge va? Det här började ju förra året, gjorde vi ju den första springmeetet. Det var en annan klubb som hade arrangerat lite grann tidigare, men med spöräng och fått en hel del bilar. Och förra året så hade vi ju toppenväder och där hade vi alltså 650 bilar ungefär. Och en hel del utställare. Idag har det ju växt ännu mer. Du ser ju fältet ju nästan fullt idag och det var det ju inte riktigt då. Men vi har ju trott på 1000 och vi har ju trott på fint väder och vi fick ju nog bägge delarna, känner vi. Och det är bilar från hela landet eller? Det är bilar från hela landet. Ja, vi misstänkte att vi hade en bil här ifrån Piteå. Vi får väl se vad som händer sen. Det var någon som talade om 100 mil va. Så den kommer nog att få den bucklan längsta resväg. Den är vi nog nästan säkra på. Och det är ju inte dåligt. Vädret som har varit under veckan har ju gjort att många kanske har sagt nej, det här kommer inte bli bra. Och ställt in, men jag har hela tiden trott på fint väder idag och klockan 10 börjar jag spricka upp och nu är det bra väder, alltså perfekt väder för springning. Och ni fortsätter, det är ju inte undersuccé det här. Ja, vi fortsätter. Vi tror ju att det här är någonting som bara kommer att komma mer och mer. Och vi känner ju att det här är ju så skoj va. Allt arbete vi har lagt ner för det här har ju verkligen gett någonting. Och jag tar väl en 14 dagar, 3 veckor här nu så börjar vi planera för nästa år. Så ser det ut. Och det är inte bara bilar, det är faktiskt en båt här också. Ja, det är ju båt också. Och vi har ju en hel del motorcyklar. Nu fick vi ju inte riktigt så många motorcyklar som jag ville ha framförallt. Eftersom jag är biker i grund och botten. Men vi tror ju att det här kommer att växa på bikersidan också. För att ofta är det ju så att du har en motorcykel men du har även en bil. Eller tvärtom. Och nu följde sig lite olyckligt här att en del klubbar hade ett poker run då på motorcykelsidan och det har väl dragit en hel del också. Men nästa år om de kör på samma gång så försöker vi väl få hit dem och ha en station här också. Det vore väl det fina. Hur började ditt intresse för motorer och sånt och bilar och motorcyklar? Jag tror det började när jag var liten redan. Det har alltid varit intresse för motorer och saker som har gått fort och så här. Och meck och skruv, där har man väl börjat med och hållit på fortfarande. Både bil och båt här? Ja, bilen har jag haft i 4 år och båten har jag haft i, det blir 2 år nu. Men det var mycket jobb. Hur kom du på idén att göra en båt som ser precis likadan ut som bilen? Ja, det var en bra fråga. Jag har inget bra svar, men vi behöver inte vara tokig för att hålla på med det här, men det underlättar. Hur länge har du haft det här intresset då? Ja, bilintresse har jag väl haft sen jag var född. Jag har åkt mycket rally och bantävling och grejer. Och sen går det på lite jänkare, det går lite lugnare.
Och hur länge har du haft den här bilen? Den här bilen har jag haft i 4 år. Mitt garage brann ju för 5 år sedan. Där missade jag ju 20 sån bilar plus när ryskigt med delar. Och egentligen är jag för gammal för att börja, men en tror på evigt liv, så en tar nya tag. Det är svårt att låta bli när man tycker om det så mycket också. Ja, det är svårt att låta bli det. Och det är ju, jag träffar ju mycket goda vänner och bekanta ut så här, så det är som en stor familj. Så du är ofta på såna här träffar då? Ja, jag åker en hel del, för mycket ringer och vill att jag ska komma. Just med både bil och båten, för det är lite annorlunda. Och det regnade ju i morse, men du gav dig hit ändå. Ja, visst regnade, men jag tänkte, jag gör ingenting. Blir det för jävligt tar jag båten hem. Du har en Peugeot 205. Det är väl inget märkvärdigt med den? Det kan man tycka. Det är en 205 GTI. Det gjordes rätt många av dem. De flesta av dem är slutkörda, men det där är en liten speciell utgåva. För svenska marknaden så gjordes det 84 stycken i en version som man kallade Le Mans. Man utrustade den med lite fönsterhissar och lite trädetaljer, träratt och träväxelspakknopp och ett speciellt emblem där bak så där, som bara finns på den där. Och av de 84 så är 16 stycken kvar som jag har kunnat hitta hos Trafikverket och att de är registrerade. Så det känns lite kul att den är lite speciell. Och hur började det intresset då? Av en slump. Jag hade en annan bil som jag ville bli av med. Och så svarade jag på en annons, någon som ville byta bil. Liksom. Ta min feta BMW så får jag din blå Peugeot. Och det var en sönderkörd sån där. Som jag hade i några år. På något sätt fäste mig vid väldigt. Den hette Jerry. Och sen så då såg jag när jag var på väg då, tänkte att jag måste nog kanske ta farväl av Jerry. Han får nog gå vidare. Då såg jag en liten tant som kom åkande genom stan i den där. Och jag noterade numret och så ringde jag tanten och frågade, får jag köpa din bil? Och hon sa att ja, jag ska nog inte köra bil mer, så att ja, visst, det kan du få. Och hon ville bara ha den över sommaren och åka lite på semester och sådär. Så fick jag köpa den sen när hösten kom. Och tanten heter Sonja och bilen får nu heta Sonja. Du har inte jobbat så mycket med den alltså? Den är helt i original. Alltså jag har ju förstås skött lite, fixat lite allmänt underhåll, liksom oljebyte och bromsar och sånt där. Men annars så ska den bara rulla. Det behövdes inte göra så mycket. Den är rostfri. Den rullar på. Tanten har tagit väl hand om den och hon var ju alltså enda ägaren till den sen tidigare. 10 000 mil, lite drygt. Har du fått några reaktioner från publiken då? Nej, man får inte det. Mer än från kännare som verkligen hajar till. Åh, vänta nu, ska vi se. Där är en blå Peugeot. Och ja, men vänta nu, trärat. Det är någon enstaka som vet vad det är för något fordon. Annars är ju Peugeot 205 GTI ganska vanlig. Det gjordes 5 miljoner sådana. 205-er i alla fall. Så att, nej, det, för mig är den speciell.